välkommen till Sverige grillar, gott folk. Vi befinner oss i Stockholm. Det är hemmaplan för mig. Jag är otroligt, otroligt taggad på avsnittet. Och för er som inte hänger med här så åker jag då hem till fyra personer i avsnittet som ska få göra en valfri rätt vid grillen. Sen kommer vi utse en vinnare och den som vinner, ja, det är bäst helt enkelt. De får inte bjuda på en hamburgare för vi har haft en säsong där. Vi hade en final där vi korade en vinnare och allt vad det var. Det var skitkul. Så, de får bjuda på vad som helst förutom en hamburgare. Vi kommer hem till fyra personer. Kolla vad de kan göra vid grillen. Jag är riktigt taggad på det här. Hoppas ni också är det. Glöm inte att tumma upp det här klippet och prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Vi har ett mål och det är nog 500 000 prenumeranter innan året är slut. Och jag tror vi kan nå det ifall alla som ser där prenumererar helt enkelt. Vi vill inte tvinga någon till att prenumerera, men jag menar, det går ju fort och det är gratis och ni kan det. Så med det sagt sätter vi igång. Välkomna hit. Hela Sverige grillar. Episod Stockholm. Let's go! Nu ska jag hämta en kille som heter David och här ryktas det om skaldjur. Jag gillar skaldjur, jag vet att det är många som inte gör det. Men skaldjur är ju också, det känns lite svenskt. Och det är ju svensk sommar här nu, vilket är trevligt och det känns väldigt somrigt. Vi hämtar David och kolla hur det går. Ja, då har vi kommit fram till David. Vi befinner oss i Segeltorp och jag är fan jävligt taggad på det här. Det här är frukost, häng med! Men tjena! Tjena! Där står du med tändvätskan i högsta hugget. Exakt, det är på lite sprutt på grillen. Ja, jäklar. Han blir helt rätt. Ja, hur mår vi då? Det mår skitbra. Hur mår du? Jag mår bra, jag mår bra. Härligt. Ja, här står du i solen. Det är kolgrillen. Jag såg någon annan grill där uppe. Ja, vi har en grill där uppe, men jag tänker att vi kör på kolen och blev lite extra smak kanske. Ja. Ja, men det är härligt. Det är härligt. Bärsen också. Bärsen i handen. Ja. Någonting törstig kanske, förmodar jag. Ja, lång bilresa. Ja, nej. Alltså, vi är i Stockholm nu. Mm. Så nu är vi hemma. Men jag har tränat och dricka ändå. För att plocka. Alltså det är som att man är på nattklubb och ska borda. Ja, det är lite så. Vi är i poolen här och allt möjligt. Jag ska faktiskt känna lite här om det. Det var ju något avsnitt faktiskt jag... Ja, det är bra. Mm. Det är jävligt bra. Kanske jag flyger i här sen idag. Vi får se. Vi får se. Men fan vad kul. Efter några bira. Du ska bjuda på något typ av skaldjur. Mm, det är tanken. Det är tanken. Mm. Så jag tänker lite... Jag har lite olika skaldjur, vill du veta allt eller vill att jag vill få en liten överraskning? Nej, jag vill ha en liten överraskning, ja. Men jag tycker det är nice för det är ingen typ som har vågat göra tidigare. Nej. Och det tycker jag är roligt att du vågar sticka ut lite. Ja, men jag har lite så här tigerräkor, lite vannamiräkor, havskräftor tror jag att de heter. Liten överraskning kommer in där, liten aptitretare. Det är bra, det är så jävla bra. Men alltså, lagar du mycket mat eller är det... Jo, men ganska. Jag har haft intresset egentligen så här. Sen man var kid, verkligen. Och du är inte som alla andra som bara grillar burgare? Nej, jag tycker det är lite mainstream. Ja. Oj, nu blåser det på. Sen ja, jävlar. 99%. Jag gick in på att grilla. Vad grillar du? Hamburgare, såklart. Ja, men det är samma sak. Ja, det är det. Så jag tycker det är jävligt kul att göra något annat. Liksom. Men vad fan, jag slår mig ner här då. Ja, så får du göra din grej. Tack. Lycka till nu. Tack. Tjena, tjena. Jag heter David Röstlen, är 20 år gammal. Jag tänkte bjuda Samuel på lite skaldjur idag och lite annat gott. Några drinkar till det, det var trevligt, tänker jag. Jag tog studenten förra året, efter det har jag varit ute och rest en hel del lite här och där. Jag gjorde en säsong i Alperna bland annat och även kört lite yachting. Gillar man rätt sour, eller? Du, det gör jag. Och det där gjorde jag en gång i en drinkduell-video. Det blev inte bra. Nej, okej. Okay. Men vet du vad? Jag har en kille som är riktigt duktig på drinkar här uppe. Ja. Jag tror att jag springer hem till honom. Gör det! Ja, men gör det! Gör det. Fan vad nice. Det blir trevligt. Kommer lite prepp här till grillen. Lite skaldjur och gojs. Sen ska Adrian komma ner alldeles strax med en liten drink här. I väntan på Adrian och Amaret och Sam tycker jag att vi poppar en sån här. Ja. En tiden. Det blir... Ja, men det tycker jag. Ja, det är kul. Det är ändå torsdag idag. Det är ändå torsdag. Det är lillsöndag kan man kalla det. Ja, det är fan sant. Ja. Det blir det. Får akta kameramannen där så inte sprutar ner honom. Ja. Ja, snyggt, snyggt, snyggt. Sen kan det vara jäkligt trevligt med glas här. Men det hade vi inte. Kan ni dra en... Jag får dricka direkt i flaskan. Kanske. Det är lika bra. Känner mig som en alkoholist här nu då. Men, ja, men det är en fin alkoholist. Ja, ja. Skål på er. Skål. Ja då. Mm. Nu är vi hemma. Här kommer den. Här har vi det. Fan vad fint. Det här är ju... Hela Sverige krökar. Hela Sverige krökar. Vad är det jag kommer få här nu då? Men fina med rätt och sour, Malm Edition faktiskt. Vad sa du, vad heter det? Sidmalm Edition. Alltså. Sidmalm Edition här. Kan vi inte göra en sån här också? Ja, lite. Ja. Fattar. Det är en personlig prägel på den ändå. Uff.
Ja, men det där blir nog bra alltså. Han har gjort det här förut. Alltså, jag känner mig ändå trygg. Så bredvid honom. Jag har ju några år i banken liksom. Jag undrar vad Kasper hade sagt om den här groggen. Jag tror alla har varit nöjd. Fantastisk. Där har vi den. Okej. Hur smakar du då? Hoppas inte att det resulterar utskällning som senast. Nej, men det här blir nog bra. Den här var fin. Tack som fan. Ja, men nu känner jag mig väldigt välkomnad och... Skönt att höra. Jag slår mig ner i soffan. Du slår ner. Och du tar över showen här och gör din grej. Så ska jag bli lite full så länge. Hej på er. First out. Kör vi en liten... En lyromsallik här. En lyromsbomb. Det lyrom vill man ju ha på det. Bara klicka på. Gör det jävligt enkelt. Lite pandades lyrom. Kan inte gå fel egentligen. Bara klicka på. Så olika. Ja, men lite behöver inte vara allt för så här fine dining fint. Det kan bara vara lite spretigt. Men lite hemmakladd. Det ser trist. Gräsrök på det. Lite smetarna har vi spritsat upp här också. Så på varje chips är ju dra på lite rödlök. Den här. Och sen skulle jag sätta mig en liten aptit i det. Det är klar. Den blir lite fin så här tycker jag i solen. Nu försvann i solen bara för att jag sa det. Men... Alltså det här är ju bland det goda som finns. Det är gott. Det är så fruktansvärt gott. Men alltså det här är ju jättemycket. Du får äta med mig nästan. Ska jag ta en? Ja men ta. Ja, det är självklart. Tycker jag det. Tänker vi snåla inte med tändväska. Ja, det börjar ta sig. I sådär en halvtimme ska den vara lunt. Ja, har vi då en hollandaisesås som är slagen lite på förmiddagen. Och det är ganska enkelt. Liten touch av brynt smör. Inte för mycket, men bara så att man känner det där i eftersmaken. Det blir lite nötig och god. Aioli som är slagen igår kväll och den har gjort sitt under natten. Svenska havskräftor här. Som är, tackar mig inte ni till, fiskare av mig höll jag på att säga, men så är det kanske inte. Det är lite fint att visa, det säger lite så här vem jag är också, tänker jag som person, så alla ska veta det. Tack. Så där då. Helt perfekt. Tänker vi dra på gjutjärnspannan här också på grillen. Och sen kör vi upp dem med lite, det är pigrumsmusklerna som ska in där och goa sig. Dra på lite salt här, rätt i oljan. Sen har vi så här musselskal också. Jag tänker man lägger på den på grillen. Den får lite värme. Och bara... Inga vitlök och inga örter och tjafs. Hoppa, så lägger vi på. Kan vi skicka på den här också. En liten surdeg brödbit här. Om vi drar på lite gött med olivolja, lite chili. Gör den så där, en sekund. Så kan vi dra på lite hollandaise här under tiden. Avsluta den med lite gräslök. Bara passa på att vända på den här racken så att inte den blir helt kolsvart. Det blev den. Får köra om den. Måste man klippa med det där eller? Riktig värme från grillen. Skulle tippa på 250 grader eller sånt där. Det ligger den ute på sidan. Pandor och slir om över då. Vill man ju gärna ha lite av det. Får jag hoppas att Samuel blir nöjd. Jaha! Så har vi en första lite pigensmussla, lyrom, hollandaisesås, gräslök. Åh herregud! Ja, se. Vad fan! Det här ser ju ut som en Michelin för fan. Men hur äter jag det här? Ska jag lägga på det på brödet? Jag tänker brödet bara lite som tilltugg. Det är en liten rolig grej på sidan. Ja. Gör det som du vill. Brödet är inget märkvärdigt. Men det här är fokus. Fokus på det här. Det är bara lite chili och lite vitlök. Och jättegott bröd. På det här. Jättegott bröd. Lokala bageriet. Det är så vi jobbar lokalt här. Det är bra. Det är fint. Okay. Och sen en liten touch av brynt smör på hollandaisen också för att det ska bli lite mer nötigare, lite runt. Oj. Är det här din huvudrätt eller? Nej, tänker att det är en liten aptiträtt efter första lyromsbomben. Men tänker varför inte köra på med lite mer pandalus lyrom, då mår man. Wow. Det smakar okej. Jävlar vad gott det var. Ja. Men shit, du kan ju det här. Alltså du, det här var riktigt schysst. Känner du den här lilla brynt smörsmaken eller vad säger du? Den kommer där lite eftersläppandes. Den är lite där i bakgrunden och letar sig fram. Du, det här var riktigt trevligt. Men vadå, hur mycket mer grejer blir det efter det här? Ja, men det blir lite, kan man kalla det en överraskning. Tänk att vi kör lite räkor, havskräftor, lite minidessert på slutet. Okej, ja men du kör på stort alltså. Fan vad trevligt det här är.
Wow! Återigen, man äter med ögat också. Ögonen. Alltså, det här är sjukt. Jag tänker först och främst, hur ska någon kunna slå det här? Man behöver inte bara bjuda på en rätt, man kan bjuda på flera. Och det är drinkar, det är skitkul att det. Och det är så jävla gott, alltså. Det är så jäkla gott. Det känns som att man har sånt självförtroende också vid matlagningen. Och det... Jag undrar vad det grundar sig, jag har ingen aning. Tigerräkor. Vanami-räkor. Något sånt där ungefär. Tänker jag bara gå och tvätta tassarna. En jäkla värme. Det här är ju vackert. Mm. Men det är två olika sorters käkor, egentligen i samma marinad. Ja. Så det är lite, det är persilja, det är chili, vitlök, salt. Den här rätten du precis gör, det var så jävla gott. Är sant? Och jag fick höra en fågel som viskade i örat att du har varit i Monaco på och jobbat och grejer, eller? Lite. En liten snabb runda där. En snabb runda? Alltså, har du gått på restaurang på gymnasiet? Ja, men jag har gjort lite allt möjligt. Ja. Det är inte så att du blev king där, eller? Alltså, skolan var kul, så man kanske inte var den mest hängivna eleven heller. Nej, men alltså det är, hittills så är det är riktigt jävla bra. Tack. Du äter med ögon, näsa och mun. Ja, ja. Det är så det är. Och sen ska du landa fint i kistan också. Ja, och jag känner att allt var där liksom. Ja, tack. Nej, det är så jävla bra. Tänker att vi låter dem vila lite snabbis. Medan vi drar på havskräftorna här. Vi drar ett snitt här, citronen. Låter dem vila på grillen lite stund. Pensla havskräftorna. Lite trevlig marinad här. Lägger på de här rackarna. Får lite härlig färg. Självklart kollar vi citronen. Det börjar bli lite karamelliserad. Lite sötare, lite trevligare smak helt enkelt. Det ser ganska fin ut. Ska nog vara det. Jag hoppas att Samuel blir nöjd här. Där då, så har vi skaldjuren här, en aioli, och det är två olika räkor. Det är vanami-räkor, tigerräkor, havskräfta. Samma bröd som förr, men jag tänker att det är gott igen. Varför inte liksom? Sen kör vi karamelliserad citron. Alltså, vem är den här grabben alltså? Det är helt otroligt. Okej, okay. Hur skulle du säga? Ska jag köra lite citron här över eller vad, hur gör man? Alltså, hur äter jag det här? Jag tänker, räkor har du ätit förut. Det är bara skala som vanligt. Kanske får bli lite grisigt. Vi har lite papper här på sidan. Och sen, jag skulle nog doppa till lite aioli för det är gött. Liksom. Okej. Okay. Wow. Okej. Gillar man sån här typ av mat, då älskar man det här. Alltså det, jag gör ju det. Så du kan vara lugn. Ja, jag blev lite lättad nu. För jag tänkte så här, undrar om man inte gillar skaldjur eller sånt där. Men, nej. Det här är så gott. Wow, det är himlen. Det här är huvudrätten, eller hur? Jo, men där, det kan man absolut kalla. Sen kommer det kommer en liten efterrätt på slutet också. Ja. Jag vet inte om man bara är snäll heller. Kanske... Nej. Han har ingen val, eller framför det blir en jobbig situation. Ja, det är såklart det är så, men det är... Ja. Har du gjort det? Jag tänkte på det. Nu kanske du måste... Ja, men lite under hamburgare-grejen skulle jag säga. Har du suttit såhär någon gång och bara glisat någon och bara, ja, fan, det här är bra, men kanske såhär... Ja, absolut, absolut. Men det här är... Nej, nu är jag fullt seriös alltså. Inför desserten tänkte vi köra lite en schysst Aperol Spritz här. Man kör ju en Seedbomb Edition här också, det är inga måtten och sånt. Nej, men det gillar alltså. Vi inte. Kör sådär någonting, och sen kör vi lite kava på det. Mm. Dra på lite. Lite skumbädd också. Ja, det var fan brunkigt det där. Lite skåra. Det var riktigt brunkigt eller? Nej, det är otroligt fin dessertdrink här. Ja, men den här ser ju vacker ut. Fick jag höra lite att det ska vara en stark rackare. Den är stark rackare. Ja. Den är jobbet. Ja, men vi hugger in på den här då. Det här var bra. Det var bra. Hade nästan kunnat vara lite starkare. Så pass? Ja, så pass. Jag jobbar så. Vi drar lite lättvispad grädde i botten. Liten klick bara så att den sätter sig där. Dra på locket, låter den få lite fin smak. Mamma sponsrar med lite mynt där. Sådär då, det är simpelt, men man tänker att man vill avsluta med en liten dessert. Det är alltid trevligt. Okej, okay. Men vad har vi här då? Det är persika eller nektarin. Jag är faktiskt ganska osäker. Ja.
lättväxtbar grädde, lite mynta, limezest. Och ja, tror jag ska göra jobbet. Ja, det här är ju helt sjukt. Alltså, är det fyra rätter eller vad är det här? Men det är ju... Närmast. Mm. Den blir liksom, den blir lite sötare också. När man, när man drar på den på grillen. Men jag kan säga att det här behövdes efter det man ätit. Mm. Det kändes som en bra, ett bra avslut, verkligen. Mm. Jäklar, den var riktigt god. Att du ändå kör efterrätten på grillen också. Alltså, en del av det. Ja. Mm. Det har varit en upplevelse av det här. Sitter på en restaurang. Och det bara kommer in nya grejer, du kommer att förklara, det är drinkar som görs och det är bara... Det är så mycket trevligheter i solen här dessutom. Nej, men det är så vi jobbar i Segeltorp. Mm. Så är det. Ja, men jag... Alltså, jag är tom på ord. Det här var så bra. Och det här är liksom första personen vi drar hem till, så det här ska bli så jäkligt intressant. David, vilken jävla legend han är. 10 av 10 poäng, jag vågar nästan säga det. Helt ärligt. Ja, nej, men det såg ut som att Samuel tyckte om det. Han frossade över det mesta, fick några drinkar emellan. Det var glada miner. Han var ganska nöjd. Riktig legend är du. Det här gjorde du så jävla bra. Och som jag sa till kameran tidigare, jag vet inte riktigt hur någon ska kunna slå det här. Jag har lite gåvor att ge till alla jag kom hem till. Och det känns ju, jag känns som jag alltid säger så här, men det känns nästan för lite. Först ut har vi en liten schysst kniv. Oj. Från Satake. Och det är bra grejer. Det är bra grejer. Allt det här är från köttfabriken, så de säljer lite allt möjligt. Så det är big shout out till dem som är med och sponsrar lite. Ja. Sen har vi också, vi har lite köttsalt. Okej. Bra köttsalt. Ja. Två kryddor. Tackar. En holy fuck-sås. Okej. Vet inte vad det är, men den är säkert jättegod. Presentkort från köttfabriken på 500 kronor. Tackar. Och nu har vi nog det roligaste som kommer här. Lite wagyu-kött. Okej. Så här jobbar vi någon A5 skinpack från Japan. Oj. Så ska vi se vart lägger vi den. Vi lägger den där kanske. Så då har vi det. Schysst, tack så jättemycket. Du, tack själv verkligen. Jag ska ju till tre andra nu. Skulle vi säga att de inte är bättre än dig? Då kommer jag komma tillbaka hit med lite mer prylar. Okej. Fan vad fint. Ja. Kul att du ville komma. Ja, men du, tack själv verkligen. Det var helt otroligt bra. Tack som fan. Gott folk, vi befinner oss på Värmdö, det är hemmaplan här. Nu ska vi hämta en kille som heter Vincent och här har inte jag fått så jättemycket info förutom att den här killen har varit med i Sveriges yngsta mästerkockar. Vilket såklart gör det väldigt, väldigt intressant för nu är förhoppningarna och förväntningarna väldigt höga. Oavsett om man varit ett barn och var med där så är han ju fortfarande en svensk mästerkock. Vi drar till Vincent. Ja, då är vi ute på Värmdö. Vi är ute på Fågelbro faktiskt här. Och här har vi herren. Tja. Tjena. Är du välkommen till mitt ställe då? Tack som fan. Är nu du här. Är du taggad på att käka lite eller? 110%. Vänta, vänd dig om här. Mästerkockloggan. Ja. Men det var ett tag sedan, 7 år sedan. Sju år sedan. Jag hoppas att det fortfarande sitter i. Ja. Där måste vi prata lite mer om sen. Ja, det är klart. 100%. Vi går in då. Ja, kom. Tja, mitt namn är Vincent Kalinowski och som sagt har jag varit med i Mästerkockarna för 7 år sedan. Jag är halvpolack. Mycket inspiration till maten kommer därifrån. Som jag sa, den här råkostsalladen, den kommer bli grym. Jag vet att Sampe kommer älska den. Jag är 18 år, jag bor inne i stan, går på Härsby gymnasium. Fan, jag vet att du inte gillar så jävla mycket alltså, grönsaker och skit. Gör man någonting bra av grönsakerna så kan det bli jävligt trevligt. Nu menar jag liksom att käka det raw sådär, det kan vara ganska tråkigt. Ja. Men jag ser ju här att det ligger, du har gjort något kul. Ja, men jag har börjat förbereda lite. Jag tänker så här sparris, jävligt härligt på grillen liksom. Och jag vill ändå grilla mycket för det är ett grillavsnitt. Så det är faktiskt en ramslagspesto på det där. Okay. Och ramslaken är plockad på 7 här på Fågelbro. Så, det är lokalt. Det är lokalt. Vi gillar liksom. Lokala grejer. Ja, och sen den här salladen, jag är ju halvpolack då. Och den här är lite polsk typ, för i Polen är det mycket så här råkostsallader. Men mycket majonnäs också, det är så här, folket gillar det liksom. Så, för den är lite crunchy och sånt, du vet, blomkålen och majsen och det hänger bra ihop med det grillade. Ja. Och sen om vi då kommer till det grillade då. Då så håller jag på att sovidda en flankstek här. Och den har legat i nu i en timme. Men den behöver ungefär 45 minuter till. Och sen samma som i sparrisen, sjukt hög värme och sen är den klar. Och jag kollade på några tidigare avsnitt och jag bara tänkte så här, smash potatoes, jag älskar det liksom, jag brukar göra det sjukt ofta. Men alla kör det. Alltså alla kör det. Vad ska du göra då? Så jag tänkte något annat. Jag ska riva lite rotfrukter. Mm. Sen på pannan med lite smör och alltså så här att de blir råstekta och sjukt nice med lite buljong
Och sen så det blir liksom kolhydraterna. Men jag vill verkligen att köttet ska ta plats liksom. Man märker att du har ju varit med i Mästerkockarna. Det märker man ju direkt. Det är alltså hur han pratar och allting. Nej, det är bra. Vill du berätta vad det här är för de som inte hänger med? För jag visste inte vad det här var för typ ett år sedan. Nej, jag fattar. Men en sous vide är ju det du använder liksom i varje proffsigt restaurangkök. För det är, du lägger ner råvarorna i vatten. Och den här maskinen kontrollerar temperaturen. Så när jag satt den på 54,5. Jag kan sätta den på 87 också. Alltså den kontrollerar bara temperaturen. Det gör ju så att köttet inte kan överstiga den temperaturen. Och just för flankstek tycker jag att det är bra med 54,5. För då vet jag kommer alltid veta att det är rött som du gillar det liksom. Hörru grabben, vad? Så jag sa fan. Alltså jag har svårt att se om de andra kan toppa det här. Men nu har jag jävligt taggad alltså. Ja, jag är redo alltså. Ja, du är redo. Men vad fan, jag brukar göra så att jag går iväg, sätter mig någonstans, gömmer mig. Ja. Och så får du bara köra. Ja. Och så dyker jag fram när det trevliga är klart liksom. Ja, men det låter perfekt. Så kör hårt. Tack för det. Så rotselleri, sjukt unnice, rått. Men jag tycker att det funkar bra när det är stekt. Palsternacka och sen morötter. Och det här ska jag då blanda i en panna med smör för att allt blir lite godare med smör. Och så ska jag ha lite buljongtärning på det för att få upp alla smaker mer. Jag gillar verkligen att laga mat. Det är ju pappa som har fått mig att börja gilla det. Eller mamma är ju också duktig liksom. Men det är mer pappa. Och pappa har alltid haft en vision om att vi ska starta en restaurang tillsammans. Och det hade ju självklart varit kul liksom. Men sen så känns det... Alltså det är inget tacksamt jobb. Jag är ju bara här för att vinna. Alltså det är så det ligger till. Får räcka riktigt att hålla reda i köket. För annars blir det sjukt stökigt snabbt. Och det fick jag mycket hat för i Mästerkocken. Jag var yngst i semifinalen, det måste ändå vara någonting liksom. Min pappa ställde upp faktiskt i Mästerkocken. Jag utmanade honom. För att jag sa, kan jag, kan du? Eftersom att han har ju lärt mig att laga så mycket mat. Och då så kom han till Gävle. Så han fick 3 jan på audition. Men sen så gick det ut för snabbt. Och det värsta med hela historien är att pappa är sjukt bra på att laga mat. Och han är mer bra på att laga alltså, olika typer av proteiner och sånt. Alltså vegetariskt var inte ens en möjlighet i Polen när han bodde där. Och då så sa jag till honom, ja men det är ändå lite nytänkande, allt ska vara liksom så himla fint och man ska tänka på naturen. Så jag bara, ja men det kanske kommer vegetariskt. Så jag sa till honom typ, men testa att göra en råraka liksom. Och han vägrar att göra det här. Han säger att, ja men kommer en råraka då vet jag hur jag löser det. Och så blir det potatis som är huvudråvaran i tävlingen. Och då fastnar han direkt i det här att det ska vara så sjukt mycket kött och allt. Så han gör en potatisschnitzel. Alltså jag har aldrig hört om det, jag kommer aldrig höra om det igen. Förutom när jag berättar den här historien. För att det är en så dålig idé. Så jag blev så sur på honom. Och han åkte ut då direkt. Hade han gjort en råraka så hade han ju säkert klarat sig vidare. Det är roliga historier jag sitter och hör här i bakgrunden. Nej men det är fan intressant alltså. Jag gillar det här. Det är snacket alltså. Har man varit med på TV en gång då kan man göra det fler gånger liksom. Ja. Ja, men så jag måste ju ändå tacka min kockkarriär för det hela, att jag kan snacka på TV och sånt. Jag har fått höra att Sveriges Mästerkock, det programmet det handlar om typ så här, 50% handlar om att vara bra på att göra synkar. Stämmer det? Alltså, jag blev ju en riktig favorit. Alltså, det var lite så här creepy i vissa fall, för när jag var 10 liksom. Folk la ut bilder och sånt på Instagram med hashtag liksom Sveriges Insta Mästerkock. Och var typ så här, kan man adoptera den här ungen liksom? Och, jag var ju rätt liten liksom. Så jag tyckte mig bara att det var skevt. Men jag blev en ganska stor alltså, publikfavorit liksom. Ja. Och jag hade sjukt långt hår. Alltså, jag stack ut på kameran. Ja, jag liksom. Fattar. Man skulle inte känna igen dig idag, alltså versus då eller? Inte riktigt, nu börjar jag få lite längre hår igen. Det är därför jag har keps på mig. Men ja. Nej, det skulle jag inte. Du skulle träffat mig för liksom typ 5 månader. Och sett en bild på mig då. Aldrig i livet. Ah, okej. Okay. Folk har säkert bilder med dig hela tiden. Men jag en gång har någon gått fram till mig och bara, åh, kan jag snälla få ta en bild liksom. Ah, ja. Och det var ändå lite mäktigt liksom. För jag kände ändå bara så här. Fan. Men var det direkt efter att du har varit med? Ja, typ. Det var på Granan. Vad är det för åldrar i yngsta mästerkocken? 8-12. Okay. Men jag tycker att det är alldeles för ungt att söka när du är 8. Ja. För att det var en 8-åring som var med i vårt program. Och hon åkte ut först av alla. Men det är inte så konstigt liksom. När du är 8 så är du inte... Nej, alltså jag kunde inte ens göra en billig panpizza liksom. Nej, alltså, exakt. Sen på grund av det dock. Jag var Lidls posterboy. Va? Ja, så jag var över skyltor och sånt i hela Sverige. Jaha. Så det var rätt kul dock. Jag hade inte tvekat en sekund på att hyra in dig någon kväll och stå och laga lite käk liksom. Alltså jag är ju redo. En jävel som är bra mat förhoppningsvis här då. Ja, men jag och min kompis Lennox,
Min farsa har varje år en så här födelsedagslunch eller middag. Och då så var det 30 pers där. Och då så lagade jag Lennox mat till allihopa. Och det blev alltså hur bra som helst. Jag fick sjukt mycket komplimanger och sånt. Jag kanske har stora event också liksom. Fan vad kul. Ja, men det där ska jag ha åtanke. Vad ser du mest fram emot att smaka då? Det är nog den här röran. Jag tror det. Jag tror på den. Alltså jag tycker den luktar riktigt trevligt och den ser nice ut. Köttet såklart också. Ja, men köttet är ju lite mer såhär, ja. Ja. Det här är ju lite mer någonting som man kanske inte testar på varje dag. Ja, nej men exakt. Det här, har du gjort några rätter mycket? Är det någon favorit eller? Nej, jag har aldrig gjort den här rätten. Ja, okej. Okay. Jag blir en testkanin. Ja. Men ja, det är bra det. Och jag och min pappa tänkte på en liten idé. Vi tänkte kanske starta en hemsida. Där du kan liksom skriva in vad du har i kylskåpet. Och så tar vi fram recept, eller hemsidan liksom. Ah. För då blir det också så här. För när du kör, oftast när du kör recept, då tänker du så här, ja, men nu köper jag in allt just till det här receptet liksom. Ah. Men många gånger så har du bara ingredienser hemma som du inte vet om de funkar med varandra. Men att du får koll liksom på grund av att, ja, men du får ändå ett recept på någonting du kan göra med det du har hemma. Det är sjukt va. Fan, det där borde vi, det kan vi inte ta med i videon. Det är ju asbra idé. Det finns inte där. Det kanske är någon på din YouTube-video som får. Ja, vi får väl se. Sitter med någon kod där. Bara, nu jävlar. Så om 10 månader finns den. Liksom så här, världens bäst betalda hemsida liksom. Om jag får fråga, vem är det som har lagat bäst mat av alla hittills? Oj. Vem är det som får en sjuk shoutout på kanalen nu? En ego boost när han sitter där hemma och kollar på videon. Alltså först körde jag ju den här hamburgerserien. Ja. Där var det ju så jävla många som var bra. Men ja, den som stack ut där, det var ju Benjamin, och du har koll på han, som startade Gotland Smash-trucken. Ja. Mm. Alltså fy fan vad bra han var. Och i finalen, alltså det var alltså helt otroligt alltså. Så han, där var ju han lätt. I grillserien, alltså jag vet fan inte. Jag återkommer med det. Nej, du ska få ett svar idag, men jag ska klura lite på den. Jag vill också veta i så fall vad de lagade och vad det var som var så bra. Liksom. Du, ja nej, nu kommer jag faktiskt på. Det är sant. Jag var hemma hos en riktigt skön lirare. Ja. En farsa, Håkan hette han, i Karlstad. Ja. Han gjorde en barbecue-bricka till mig. Med liksom, ja men alltså, massa olika köttbitar och egna sås han hade gjort. Och, alltså det var eldflammor och alltså det var en show. Och det var så jävla trevligt. Och han stod där med liksom sin app till grillen. Ja. Och hade sån kärlek till det verkligen. Och han var så glad och med en bärs i handen. Det var så trevligt och det var så gott. Det var riktigt bra. Ja. Han blev ju hyllad som fan verkligen. Ja. I avsnittet där och i kommentarsfältet. Det var jäkligt kul. Det var verkligen gott. Men det var inte kanske sån här typ av matlag. Nej. Om man säger så. Det är helt annat. Något jag gillar med Sverige är just den här burgarhypen. Som du också har kört på. Ja. Alltså det är så här. När jag åker typ till USA nu. Och man ska liksom. Och det finns på restaurang. Alltså burgare. Då, alltså jag gillar typ inte det. Alltså jag gillar de här smashburgers liksom. Nej, men alltså Sverige är bäst på mat. Jo, jo. Speciellt hamburgare. Ja, alltså på riktigt. Jag tycker att Sverige är riktigt, riktigt bra. Sen så många digger inte det, den svenska husmanskosten. Men det är ju jag liksom. Det här är professionellt. Det här känner vi direkt. Skynket är på. Skynket, vad är det? Förklädet är på. Med mästerkock-loggan. Bara där känner vi proffsigheten. Han kan smakerna. Mycket grönsaker. Det är också för mig ett proffstecken. För amatörer jobbar inte mycket grönsaker, jag kommer fram till. För de är rädda för det. För att rädda att det ska bli fel och äckligt och så vidare. Här har vi mycket grönsaker. Och jag är lite rädd för grönsaker. Men det är för att jag är amatör jävligt dålig. Det här måste bli succé. Det kommer bli succé. Jag känner det i magen. Och jag har en bra magkänsla, det ska ni veta. Den här kommer upp i temperatur så att säga. Du, Sampe. Jag tänkte experimentera lite. Aha. Alltså, sås. Alltså, en bra sås är alltid nice liksom. Men jag gillar också individuella smaker liksom. Jag vill att det ska kunna fungera tillsammans. Så först tänkte jag bara så här, man kör en bearnaisesås liksom. Man bara, det är tråkigt och det kommer döda lite de andra smakerna. Och sen kände jag så här, för att varje gång jag kör sous-vide så blir det alltid alltså med de här, alltså med saltet, pepparn och liksom rosmarinen och vitlöken som ligger där med en liten grillolja. Det blir alltid så sjukt nice liksom sås i slutet. Så jag tänkte att jag kommer försöka göra någonting med den såsen. Så det kan ju vara helt misslyckat liksom. För jag hade gjort det innan. Eller som flyger och blir sjukt bra liksom. För det kommer vara en lätt sås till. Medan det andra är rätt tungt. Det är liksom rätt mycket smör i det här råstekta. Och sen liksom majonnäsen och sånt. Så det är ju ändå såsigt i sig själv. Så jag tänkte med en enkel sky som kommer gå till det. Jag tycker du gamlar på det där. Ja, jag gamlar på det. Gör det. Det låter bra, men jag gamlar på det. Ja, kör. Du löser det. Då kan vi öppna upp sous-vide-paketet. För nu har det legat i ungefär 2 timmar. Så jag känner ändå att det måste lukta på det här. Åh, jävlar vad trevligt.
Ja. Ja, det där, det, och det är det. Så det där är visionen liksom. Så då har vi vitlök som vi tar bort nu. Och sen har vi rosmarin och det kan sitta kvar lite. Det är lugnt för då kan vi ta bort det sen när det är grillat. Kanske ha så här då. Lite smör. Rundar upp den lite. Och det är det vi har, så det är det vi får köra på. Det blir en riktig gamble nu, Sampe. Ja, det blir pyttelite sås, men det är tillräckligt ibland. Framförallt när det andra är så såsigt. Jag vill nästan att de ska bli lite brända, för jag tycker att det kan bli en god smak med hela peston om det blir lite bränt. Det är bara att det går sjukt snabbt också, så man får vända på de här hela tiden, för annars kommer han där bli missnöjd. Bra, hör upp lite. Jag vill verkligen att den ska få yta nu. Stänger vi. Nej, men jag hoppas bara att det är bra nu också. Så här, det blir stelt om, eller alltså nej, jag menar inte content, jag menar att min mat ska vara bra liksom. Jag har snackat så jävla mycket liksom. Den skönaste känslan som finns, det är när man skär upp köttbiten och så ser man att den är röd. Alltså perfekt röd. Lite nervös, men det kommer gå upp. Tar vi varmt och så låter vi det ligga i 3 minuter. Alltså det här är ju... Wow. Wow. Alltså hur vackert är inte det här? Slår du ner så berätta lite här nu. Mm. Nu jäklar kör vi. Jag börjar med den här. Ja, kör på. Den där är som sjuk hit och miss liksom. Jag gillar den. För jag tycker att den är crunchy och den är bra. För att allt annat är ganska liksom... Ja, exakt. Allt annat är lite konsistens. Men den där är crunchy liksom. Den är lite söt med majsen. Och liksom... Majon är också nice med det här fettet, för det finns inte så mycket fett liksom. Det är exakt det, ja. Och okay. Det där liksom, nu... Köttbiten. Vart lite sås som då, eller hur? Ja, lite bara. Vet du vad? Den smakar bättre än vad den luktar. Du vet när jag fick lukta på sådär. Men det jag känner också för att du känner köttet självt liksom. Ja. Så det är bara den där lilla såsen, du vill inte ha någon bio och klicka nej, där. Nej. Nej, jag fattar exakt vad du menar. Det är... Lagom. Den här var riktigt bra. När du stod där med morötter och grejer, jag bara, det här kommer inte bli gott. Ja. Men fy fan vad gott det var. Det här var... Och det jag gillar är att allt funkar bra tillsammans. Ja. Alltså var det en väljer, välj 2 saker och de kommer funka bra med varandra. Nej alltså, det här är bland det bättre jag har käkat. Nu skämtar jag inte. Det här var riktigt jävla bra. Ja, det gläder mig alltså. Det här var riktigt bra. Jävlar vad han är duktig på mat. Fy fan. Alltså det gillar jag också. Många har varit hemma hos, svinduktig också, skitskana och allt vad det är. Men de får väldigt mycket hjälp. Du har stått där helt själv och gjort varenda liten pryl helt själv. Borde du inte ställa upp i mästerkockarna igen? Fast, jag har tänkt på det. Äldre versionen så att säga. För att pappa säger hela tiden bara, äldre mästerkockarna är ju svårare liksom. För att då är det riktiga vuxna människor. Och jag bara så här, fan åkte ut där tyvärr lite tidigt. Ja. Och jag bara, ställ upp igen, du åkte ut på liksom potatis. Det var liksom, det var drygt. Jag bara så här, okej, ska vi köra så här då? Jag ställer upp, du ställer upp samma år, så ser vi vem som går längst. Liksom. Ja, den är rolig. Så vi får se om det blir efter studenten, du vet, när man har lite tid och liksom kan chilla mer. Ja, men jag menar liksom, du är en skön jävel, asbra på att snacka, du lagar jävligt bra mat. Alltså, det kommer inte gå dåligt. Nej, men det är stensack på, för alltså mycket är ju... Var bra på att snacka och synka och vara skön också. Och den har du ju som fan. Och maten har du verkligen också. Så det vore konstigt om du inte gick långt. Det är det jag menar. Jag säger kör. Jag är på. Gör det. Men då ses vi kanske inte i nästa säsong utan den efter det. Till er som tittar här nu. Jag säger inte bara det här för att du sitter bredvid och grejer nu. Det här är... Det är ibland det går att säga käkat. Nej, det är så jävla gott alltså. Nej, det är helt sjukt.
Ja. Du, alltså, du har ju min Instagram nu. Det är bara, ska du ha något stort evenemang? Ah, nej, alltså, nej, jag skämtar inte. Jag, någon gång kommer jag kontakta dig. Det roliga var att jag sa förra killen. Jag, bara, alltså, du, jag tror ingen kommer vara bättre än dig i det avsnittet. Mm. Nej, helt ärligt. Alltså. Jag vill inte liksom att du ska känna dig för lugn här nu. Men ändå, jag har svårt att samma toppa det här. Men alltså, det, jag tror faktiskt att du toppade det ganska, ganska mycket. Jag tror på det. Ja. Mm. Det är kul att höra, men det är liksom, om jag får säga det själv, typ, alltså grillar det typ min svaghet. Jag ska njuta av den här måltiden. Mm. Ja. Men det finns mer också, så det är bara... Ja, det gör det. Ja. Ja, det är, jag kommer att ta mer. Du, det är välkommen. Men känner du någonting rent spontant? Det där hade kunnat vara bättre. Du behöver inte hitta på någonting, men alltså jag bara av ren... Jag vet ingenting. Alltså det är det, men tänk om du känner så här, bara, jag var inte helt nöjd med sås, jag var inte helt nöjd med sparris. Alltså så här, är det någonting alltså, du känner? Alltså så kan ni säga, råkostsalladen jag gjorde. Den, alltså den här med majonnäs och sånt, den blev riktigt bra och det hoppas jag också att du tyckte. Men jag känner så här, när min farsa gör den, alltså jag kan inte slå den. För han gör den på, alltså han har gjort den också 1000 gånger liksom. Mm. Och han är ju ändå helt polack, jag är bara halv polack. Så jag känner, det är där vi har det. Det är där. Så om jag hade varit 100% på oss, då kanske så hade det bättre. Men... Nej alltså, no cap, det här var fucking insane alltså. Det var, alltså ni fattar inte alltså. Theo, du borde fan testa en bit alltså. Shit alltså, det här känns bra. Det här känns bra. Han verkar ju njuta. Och jag har själv inte smakat på sparris. Jag har ingen aning om hur det smakar. Men alltså, den här magkänslan. Alltså, jag känner bara att det funkar. Och när jag skar upp köttet så bara såg jag blodet rinna ut ur köttet. Perfekt. Precis som jag ville. Och jag bara kände att nu är det liksom, det här känns bra. Efter det han sa så behövde jag smaka på köttet då, alltså pff. Jag kan säga sådär, det här var magi alltså. Och jag är riktigt nöjd, jag känner så här i efterhand, jag kunde inte gjort mycket bättre. Alltså i helheten, jag är sjukt nöjd. My man, det här var en upplevelse. Jag har säkert mycket mat, mycket bra mat, mycket dålig mat. Men det här är, jag vill sätta det här på min topp 5-lista. Det är så gott. Det värsta här nu, det är att jag tror inte folket kommer tro på mig. Ja, men så där säger han bara, fan schysst, han hittar bara på, han säger alltid så här. Men nej, det här var så jävla gott. Och det är fint för ögat också. Så jag är nöjd som tack, fan. Man. Så stort tack, jag ska till 2 andra. Så vi får ju se vad som händer. Ja. Vi får se, vi ska ju hitta en vinnare i avsnittet. Men hittills är det så jävla bra, det är riktigt bra. Och jag blir glad, för vi är i Stockholm, vi är i hemtrakten. Och folk är bra här, det är jävligt kul att se och höra. Jag har lite gåvor med mig. Som tack för att jag fick komma hit. En schysst kniv från Satake. Oh, jävlar. Så en japanare. Så den... Ja, japansk stål, det är, det är fan det bästa stålet alltså. Och till den kniven kanske kan vara trevligt med lite wagyu-kött. Då snackar vi japansk A5. Så... den har legat i en frysbox, den är gickad, det kan vara lugn. Och sen, vad vill man ha till köttet? Jo, man vill ha köttsalt. Jäklar, vad lite kryddor också. Allt är från köttfabriken, shout out dit. Jag vet inte, vi kanske kan ställa det där. Det kanske kan vara jobbigt att bära där så. Holy fucksås. Jag vet inte riktigt vad det är. Den ser läskig ut, men du kan det med smaker. Du kommer kunna göra något bra. Jag kör en magi med den där. Exakt. 500 kronor presentkort på köttfabriken. Ja, jäklar. Så det... Tack till köttfabriken också. Ja, verkligen. Alltså... verkligen. Shout out dit. Jag hoppas det kändes okej. Det här känns grymt. Ja, det är så. Alltså... fan vad nice. Det här. Det är bra. Jag har lite mer grejer om du är bästa avsnittet. Då kommer jag tillbaka med ännu mer goda saker. Ja, då ser jag... vi får se vad som händer. Har vi något sista ord att säga? Den här killen, han är grym alltså. Det har varit jävligt kul. Alltså bara trevlig upplevelse från liksom minut ett. Välkomnande och så här. Det känns lite sjukt först, om vi ska bara säga det nu i slutet så fan inte jag som sökte in utan det var min kompis Gustav. På fyllan fick vi höra om det. Så han fyllde i det här formuläret och sen bara 01:00 i söndags skickade Sampe bara tja boss, nu jag såg att du fyllde i det här formuläret. Bara, jag tyckte att det lät skitroligt så jag bara, det låter sjukt kul. Hade ingen aning vad det var liksom. Och då skriver du bara, grill ner till min YouTube-video och jag bara jag har ju inte fyllt i något liksom. Jag bara, fan har jag gjort det för jättelänge sedan eller någonting. Och sen så fick jag reda på att det var min kompis. Och då så, I went with the flow och då är vi här liksom. Då är vi här och du är jävligt bra. Ja. Nej, det är kul, jag gillar det här, jag gillar det. Jag rör mig vidare, så hörs vi av. Ja, det gör vi, absolut. Jag är alltid här. Det är om bra. Om du behöver hjälp med mat alltså. Absolut, absolut, jag kommer förbi. Tjena, tjena. Ha det bra, Sampe.
ska vi hem till en kille som heter Leo. Och tala om Leo, Leo the Goat. Här har vi lite jätter, kolla på dem. Hallå, hallå. Nej, Leo ska bjuda på lite revbensspjäll, säger han. Och ja, men ribs och hela den här lite barbecue-grejen, potäter och så vidare. Tyckte det rätt jävligt gott, så Leo, jag kommer hem till dig nu. Vi ses snart. Då har vi ju. Ja, men tjena, tjena. Hur läget? Det är bra, du själv? Jo, men det är fina fisken, för fan. Välkommen till Mälarhöjden. Ja, men tackar, tackar. Det är här vi befinner oss. Det är här vi befinner oss. Mitt namn är Leo Tvenius. Jag är 17 år gammal. Bor här i Mälarhöjden. Idag ska jag bjuda Sampe på lite spare ribs från en iberico-gris och en coleslaw och lite annat tillbehör. Det är en... Det är en Weber. Det är en Weber. Det är en klassiker. Ja, det var en liten gullig Weber också, ja, till och med. Den är liten, men den... Ja, jag hoppas den duger. Ja, när var du senast och grillade på den här? Nej, men jag övade ju lite på rätten igår. Så... Ja, det här kommer bli bra. Kolgrill, ja. Det är ju väldigt nice, det gillar jag. Det gillar kolsmaken. Ja. Jag ser ju direkt att det är kemetylen vi jobbar med. Det är den vi jobbar med. Inget annat. Ja. Fan vad kul, utan att berätta liksom för mycket här. Vad är det vi kommer förvänta oss här då? Nej, men jag hoppas att mina spare ribs från en iberico-gris kommer vara riktigt goda i en marinad. Alltså egentligen brukar jag köra att den ligger på så här 4 timmar på låg värme. Mm. Men jag tänker idag kör vi lite fuskvariant för jag kör den i ugnen innan. Det lär funka ändå, tror jag. Men det blir nog bra. Och sen lite tillbehör med det liksom. Det här blir nog bra. Med lite självförtroende, men det har du i dig. Jag ska säga, jag börjar i det jag är bäst på egentligen kanske. Ja. Men, ja, men nu testar jag det här, har jag hållit på och körde det. Ja, men det låter som mig ungefär. Ja. Man börjar i här uppe. Jag sätter mig någonstans där solen skiner. Yes, gör det. Och så får du bara köra din grej. Så lycka till. Yes. Ska jag ta ut här köttet från kylen så att det inte är så kallt. Som sagt, jag har kört i ugnen istället för på grillen väldigt länge. Men det börjar funka och sen har jag stått i en marinad nu i 2 dygn, eller 1 dygn. Så det lär bli bra. Klyftpotatser vi jobbar här. Vi sköljer potatserna först. Man vill inte ha sten i maten då. Så Sampe, ja, du ska inte knastra till där när han käkar. Lägger på potatsen. Målet är att de ska få en fin, krispig yta. Det ska vara god i mitten också liksom. Men gyllenbruna, det är det som är målet. Sådär, lite så. Ska ändå blanda det lite sen. Det kan vara olivolja, det spelar ingen roll för alla oljor över 70 grader kommer ändå att det smakar inget. Så det spelar egentligen ingen roll vilken olja man kör här. Kör lite peppar också. Timen på typ 30 minuter. Nu går vi ut och tänder på grillen. Briketterna. Häller på de här. Ja, det var lite kol där. Häller på lite här mycket. Låter den suga in lite. Någon minut eller så. Sådär. Yes. Sen kommer jag faktiskt lägga på lite ekträn också. På briketterna sen. Fin rökig smak till köttet sen också. Skär upp lite grönsaker. Jag kör lite zucchini. Den smakar inte för mycket, men alltså, jag gillar ändå konsistensen efter man har haft den på grillen. De här kommer jag grilla hela, de här paprikorna. Sen lite sparris, ja, dels för ögat, riktigt fin grönsak. Sen har jag även gjort en coleslaw här, förberedde. Tar lite lång tid att hacka upp. Så med, den består av lite rödlök, spetskål, rödkål, morot. Ja, goda grejer helt enkelt. Man har inte riktigt fått den här fina glöden, så då är det perfekt att lägga på de här träbitarna så att de får brinna upp lite. Och marinaden består av ansjovisspad, för med sig en väldigt bra sälta. Och smaken på ansjovisen passar väldigt bra med köttet också tycker jag. Sen lite honung för sötman, soja för ja, men, smak och sälta, men paprikapulver och lite annat. Här har vi då spare ribsen, sitter ja, men, som jag sa här vid revbenen här. Den vill sig inte alltså. Den vill inte slocka. Nej, lägg igen. Ja, hur går det där? Ja, det är de här, som sagt, jag kör lite så här träbitar från ek. Just det. För att få en så här fin rökig sötma i den lite. Ja, ah, okej. Okay. I köttet. Det var en vis man som sa det till mig en gång. Vem var den visa mannen då? Pappas kompis faktiskt. Ja, ja. John Fonborg heter han, men... Och det är en vis man. Ja, ja. Han kan mycket i matlagning faktiskt. Vad säger du om gasolgrill? Jag har aldrig kört på en, så alltså, jag vet inte, jag kan inte jättemycket om dem, men jag skulle säga...
kolgrillarna, det är väl så man har gjort alla tider liksom, att grilla på över elden. Exakt. Jag tycker egentligen att man ska grilla över vedträn här, som de här. Det blir extra god smak tycker jag, bara de här ekbitarna, men kolgrillen är ju fantastisk den med. Ja, den är bra. Nästa fråga då, vad tycker du om elgrill? Elgrill? Ja, men det känns lite väl modern kanske. Är det som att köra en Tesla? Ja, kanske. Ja. Det blir lite överdrivet kanske. Ja. Jag har faktiskt aldrig grillat på en elgrill, så jag ska faktiskt inte stå här och säga det jag tänkte säga. Men det här ser ju schysst ut. Ja. Det här blir nog bra. Det här kommer nog bli väldigt bra. Ja. Kör vi på de grönsakerna tycker jag. De kan ju gå snabbt, har jag sett avsnitten förut med Sampa att vissa bränner dem. För de går ju jävligt snabbt de här grönsakerna. Så det gäller att vara på tårna liksom. Lägger på dem här. Vänta lite med sparrisen så jag har allt under kontroll liksom. Vet du vad jag gillar med avsnittet? Det är att alla hittills har bjudit på något eget, något nytt. Någonting jag typ inte har riktigt käkat tidigare med den kombinationen. Det är en bra feeling här. Det är kolen, det är kemetylen, dofterna, sommar, det har precis regnat och sen kom solen liksom. Bra känsla här. Kaggen skriker. Någon zucchini åkte emellan här, sånt som händer. Det gäller att vara lösningsorienterad. Nej, det gick inte den här gången alltså. Det är svårt med de där. Se om vi kan fiska upp de där zucchinisarna. Borsta av dem sen. Vi får se om de åker upp på tallriken. Just det! Potatisen kom jag på nu. Hoppas att de mår bra. Det var nära ögat. Allt under kontroll hittills i alla fall. Lägger vi på den. Får den plats. Den är inte den största grillen den här, men... Lite till. Sådär ja. Ja, men jag tycker den ser fin ut ändå. Känns lite kladdig där när jag tar på den också. Vi väljer den här röda paprikan. Den ser ju lite finare ut tycker jag. Skär upp här. Ja, hoppas den är god här i mitten. Ta ett litet smakprov. De är bra. Smäller på den där. Men jag tror att vi är klara där va? Så här blir det. Slutresultat. Och vi är klara. Och yes, det blir. Man kan använda bestick men de här brukar jag käka med händerna. Så du gör som du vill. Sen har vi även en Golden Isle här. Som vi serverar. Så den ska passa bra. Vad är det då? Ja men det är en öl helt enkelt. Golden Eye här. Ja. Pappa sa att det skulle funka bra helt enkelt. Okay. Så vi litar på det va? Ja vi litar på det. Jag har aldrig sett den här tidigare. Nej. Ja men det är lite vanliga ugnsrostade potatisar. Grönsaker, sparris, paprika, en coleslaw, spare ribs och kambian helt enkelt. Hurtigna själv också? Ja men den tar lite tid att hacka upp allting. Så jag tänkte jag gör den innan. Jag gjorde den precis innan. Väldigt trevlig. Den var trevlig. Väldigt trevlig. Kul. Du brukar käka de här med... Händerna bara. Liksom grisa lite. Ja. Det var väldigt bra. Det var väldigt bra. Mycket, mycket smak var det. Ja, ska vi testa de här rackarna också då? Ja, det känns lite större. Vilken är favoriten? Då ska jag säga dem. Den här var bra. Den här var väldigt bra. Återigen här, mycket, mycket sköna smaker, saftigt, gott. Det är en jävla schysst grilltallrik. Ja, det är så. Ja, absolut. Absolut. Det här var riktigt trevligt. Ja, med lite coleslaw och potatis här. Härligt. Känner du någonting här på tallriken? Det där hade kunnat bli bättre. Men då tycker jag allting har gått in i plan liksom. Jag vet, han smakar en liten smakbit där och ser om det var liksom kladdigt där. Det ska vara lite kladdigt när man slickar av händerna. Ja. Men jag hoppas att, känner att det hade kunnat bli lite mer kladdigt, haft det lite mer honung i marinaden kanske. Men alltså allt annat, alltså, det har gått som jag tänkt liksom. Då måste vi testa bärsen också. Ja, se om den lever upp. Ja. Okej. Okay. Ja. Jo, alltså den var inte illa. Den var inte illa, Pinka. Jag är ju van vid de här. Jag dricker väldigt sällan öl, men när jag väl dricker öl, då är det ful öl. Ja. Det är 5,2. Ja. Det är bro. Ja, jag fattar. Det är det liksom. Ja. Det här smakar ju... Lite finare, eller? Ja, men lite så. Jag tycker att det gick bra. Matlagningen, allt gick enligt plan. Köttet blir bra, tatsarna blir goda. Jag hoppas coleslawen satt fint till. Kanske får en lite mer alltså, kladdig marinad på själva köttet. Såg lite torrt ut kanske, jag vet inte. Men ja, men jag är nöjd liksom. Jag säger att det jag kan och hoppas att Sampa är nöjd också. Ja det Leo. Mm. Jävla maskin du är. Ja, tack. Du gjorde det riktigt bra, det måste jag säga. Ja, som sagt, jag är svinnöd. Jag menar verkligen det. Och nu är ju den här stunden när jag ska ge dig lite prylar. Ja. Det har hänt en grej. Ja.
En accident här. Nej, men jag glömde prylarna, ska väl säga det. Och jag kommer antingen lösa leverans till dig, eller så svinga förbi här om någon dag och lämna det till dig. Ditt presentkort på 500 kronor hos köttfabriken. Så du kan köpa vad du vill där. Det är en riktigt schysst kniv från Satake. Alltså vi snackar en japanare. Och sen är det köttsalt, kryddor, holy fuck sås. Och sen är det lite wagyu-kött också. Det är så pass alltså. Det är så pass, ja, det är så pass. Ja, men det, då går jag plus i alla fall. Ja, exakt, bra, alltså. Exakt. På återseende kanske. Ja. Ja, vi ses någon dag kanske. Det kanske vi gör. Du får det så bra. Ja, hej. Samma, hej. Ja, gott folk. Nu ska vi hämta en kille som heter Rickard. Och det lilla roliga här nu är att det är hans tjej som har skickat in att han borde ha med i avsnittet. För att han har precis bytt klart sitt utekök som ska tydligen vara jäkligt nice. Så Rickard, nu då vi hämtar dig och kollar vad det går för. På tal om utekök. Är den här till saler? Det såg ju jävla schysst ut alltså. Sen är den rullbar så man kan ju flytta lite hur man vill. Bara, jag vill ha mitt utekök på gräsmattan då. Nej, jag känner det vid stranden. Nej, så kör man här. Så jävla nice alltså. Önskar jag mig julklapp. Ja, då har vi kommit fram till Rickard. Vi är faktiskt på gränsen till utanför Stockholm. Vi befinner oss i Bålsta just nu. Så det är alltså verkligen så här på gränsen. Så det var lite tveksamt först om det här är Stockholm. Men jo, det är det. Nu är vi här. Nu kliver vi in. Jävlar. Se här, ja. Ja, men där är jag nu. Tjena. Ja, men tjena. God dagens, välkommen. Ja, men tacka, tacka. Ja, Rickard, trevligt. Tjena, Rickard heter jag. 29 år gammal. Jobbar lite allt i allo. Bilförsäljare, egen företagare. Idag ska jag laga italiens, tänkte jag. Så vi kommer köra en pasta arrabbiata. Och sen så kommer vi köra en ryggbiff med en liten chimichurri över. En mer italiensk touch. Enkelt, simpelt, men med lätta smaker. Hörru Thor, ska du vara här i vägen? Fan vad kul. Åh jävlar, Rickard Chock. Ja, det blev så här. Ja, för grejen är så här. Det var inte du som skickade in den ansökan. Nej, det var inte det. Vem var det som skickade in den? Det var en tjejkompis. Ja, och hon skrev om det här ute i köket. Mm. Jävlar, det var ju fetare än vad jag förväntade mig. Jag kan säga så här, när hon skrev som jag förstod det, så fanns det ingenting här egentligen. Okej. Det stod några stolpar. Så jag fick bygga klart det här lite snabbt. Så jag var på riktigt vart jag klar igår. Nej. Jo. Okej, och det är därför det har blivit uppskjuten den här datumen lite? Jo, dels det. Men sen har det varit, jag drog iväg till Barcelona lite snabbt och kollade F1. Så då sköt jag iväg lite också. Ja, jag såg det. Men nu är vi här. Jäklar, men här är det hur nice som helst. Alltså värsta poolen. Solen ligger på nu och det är jävla uttjock också. Jag är avundsjuk. Men här ska man nog trivas. Det var det här som fattades tyckte jag, för att man ska känna sig... Känner liksom klar hemma. Ja. Så det är det här i alla fall. Ja, jag fattar. All right då, men utan att avslöja för mycket, vad är det du kommer göra idag? Jag gillar ju det italienska köket ganska mycket. Så jag kommer bjuda på en pastarätt. Och sen så kommer jag köra lite kött på sidan om. Ja. Vi får se om du tycker om. Ja, men det kommer jag nog garanterat göra. Och du är ju sist ut. Spännande. Det blir spännande. Fy fan. Så det blir bra. Men jag gör så här att jag sätter mig och glassar i en solstol. Så får du bara köra din grej. Absolut. Det är så vi brukar göra. Ja. Så vi kör igång. Kör hårt. Grymt. Tänk att vi börjar med köttet som en liten förrätt innan vi preppar ordning med pastan helt enkelt. Så han har någonting att göra medan pastan håller på. Pastan går ganska snabbt. Det är väldigt lätt lagad rätt. Man vill inte att köttet ska bli klart samtidigt för de två helt olika rätter att äta. Men vi kan börja preppa lite till pastan i alla fall. Då är det romantika tomater vi kör med. Många när man kör arbetar kör ju färdiga. Konserverade. Det kan man göra, det är jäkligt gott, men jag gillar texturen och få lite vanliga tomater i också. Som jag sa innan så har jag bara liksom blivit klart det här igår, så jag har inte riktigt hunnit få vattnet draget än. Så nu ska vi se den simplaste rätten han har ätit förmodligen, för den är inte svår. Sen är frågan om hur starkt han gillar, det vet ju inte jag. Jag gillar ju starkt. Börja med en färsk chili i alla fall, sen går man på med lite torkad också för extra hetta. Konstigt när man filmar sig att det känns som att man har glömt bort hur man lagar mat liksom. Så, ska vi ha lite vitlök också. Börja med två vitlökar, det får inte bli för mycket heller. Nu är det preppat, det är inte svårare än så här egentligen. Preppa ordning köttet också. Lägg in där. Köttsalt, det är något nytt, jag har aldrig provat det, men de sa att det skulle vara riktigt bra. Lite marinerad sparris har vi också. Bara en liten side brukar funka jäkligt bra.
Vi kör. Jag tror att det är dags. Låter bra i alla fall. Grejen är också att jag hatar att grilla kött. Det är inte min grej. Utan jag är stekkille. Jag tycker man får mer smaker med att steka. Det är faktiskt första köttet jag grillar på den här grillen. Annars har jag bara kört kyckling och lite korvar och grejer. Under byggets gång så att säga. Hur svårt ska det vara, tänker jag. Och eftersom att det heter Hela Sverige grillar, som jag hörde, så lär man ju använda grillen. Annars blir man väl diskvalificerad, som sagt. Sen är det en smaksak. Vissa gillar finhackat, vissa gillar grovhackat. Jag gillar lite grövre, men... Det luktar kossa. Det kan vara så att det är lite kossa. Det kan vara så. Jag kommer rätt då. Medan ändå här, gillar du... Äter du starkt? Gillar du starkt eller är det så här... Jag gillar medium starkt. Medium starkt? Ja, men då ska vi försöka lösa lite medium starkt. En gång för alla. Jag har tydligen sagt i något YouTube-klipp någon gång att jag gillar inte starkt, jag är känslig för starkt. Och nu har jag fått en jävla sampe med som inte klarar stark mat. Det jag menar är typ, beställer du in en pad thai eller någon sån här thailändsk rätt oftast och det är... massa chili på den. Ja. Alltså jättestarkt. Det smakar ju ingenting för att det är för starkt. Men det är ju det. Det måste ju vara smak i också. Ja, exakt. Det kan vara en touch av en hetta. Den är där. Men att man måste dricka vatten direkt. Då har man förstört rätten. Så... Ja, det måste ju smaka. Det får inte bara smaka starkt. Absolut inte. Jag älskar typ chili och så här, jalapeno på hamburgare och allt sånt där. Vad det är. Jag tycker det är skittrevligt. Här dog gasolen mitt i, alltså nu måste vi byta lite snabbt. Nu smackar du på en P10 där. Jajamän. Jävlar. Jag hörde att det här är premiär av köket, eller? Det är ju det. Jag har inte provat någonting egentligen. Så att, förutom grillen, då har vi kört lite kyckling och lite grejer, men aldrig kött i den nu. Nej, vi jobbar ändå, vad är det? 7 brännare här? Jajamän. De sa att man skulle ha det, så då tänkte jag att... De sa det. Och då tänkte jag att då får vi köra så. Det är inte svårare än så. Här ser vi något väldigt professionellt här. Det här är ju restaurangnivå. Att man vilar köttet och låter lite av fettet och så vidare bara droppa ner här under. Otroligt viktigt. Ja, nej, men det här vill jag verkligen införskaffa mig. Och som att min fina femma dog här, så måste jag ju byta gasolslangar också. Oj. Det är mycket nu. Köket talar för sig själv. Vi ser ju köket. Det finns massa möjligheter att göra det här köket. Har man den där grillen, har man 7 brännare, då känner jag rent spontant att då är man duktig. Och det riktas lite om dubbla rätter då. Någon liten aptitretare förrätt och sådär. Vilket är jävligt intressant också. Pasta såg jag där vid sidan av stiskan också. Det blir intressant, för jag tror inte någon har bjudit på pasta än i den här serien. Och jag älskar pasta, jag tycker det är skittrevligt. Så det ska bli kul. Är vi igång med värme? Perfekt. Kommer vi köra lite smör? Kommer vi köra i pannan? Lite vitlök? Jag gillar ju smakerna. Timjan också. Vänta, örterna här också. Det är viktigt. Ska vi försöka ösa det här köttet lite bara? Sen tror jag att det är klart. Jag har villat till sig redan en stund. Riktigt genidrag med vita kläder också. Nu ser man ju proffs ut nästan. Nu jävlar, här, nu. Nu är vi igång. Nu kan vi bara hoppas på att det här köttet är som det ska vara. Här kör vi en liten chimichurri som man ska lägga på. Det är också speciellt, det är inte säkert att alla gillar det här. I köttsaften och smöret och olja och vitlök. Så, får de ligga där och mysa på sig lite. Kan passa på att slänga vitlöken så den inte hinner bli bitter. Det vill vi inte, det är dåliga poäng. Ja, det här är sanningens ögonblick. Det här var inte som jag hade förväntat mig dock. Ja, det var tråkigt. Den varit lite grå. Det varit så här med gasolen och grejer. Det blir inget bra alls. Du, det var inte mycket blod där. Det här kanske är bättre. Vi kikar. Nej, det är inte sant. Det ska stekas. I mitt tycke. Skitsamma. Vi kör så här. Ja, du får en liten föris innan. Ja. Det var det med gasol och... fy fan vad fint. Wow. Gasol och jag är inte vänner. Så att den är, jag hade väl haft en jätteröd. Men den är nästan well done tyvärr. Ja, det är så. Men som sagt, det är en ryggbiff. Det är en chimichurri. Det är lite på italiensk vis. Det är egentligen från Argentina. Så folk kanske blir förbannade här. Men, nej, det tror jag inte. Men så här är det. Jag blir inte arg. Nej, vad skönt. Smakar det där lite så drar jag iväg och fortsätter med pastan. Den här sparrisen var riktigt, riktigt trevlig skulle du veta. Vad härligt. Väldigt, väldigt trevlig. Alltså chimichurri är ju så jävla trevligt. Wow, det var riktigt gott. Har han gjort den här chimichurin själv? Tillsammans med sparrisen då. Mm.
Oh my god. Fuck me, vad gott det var. Vad har du gjort med det här? Dödat den. Ja, jo. Vad jävligt gott. Ja, men vad härligt. Vad kul att höra. Oh, satan i gatan. Ja, det är inte alla som gillar chimichurri just, så det är... Nej, jag vet. Men jag gör det. Och det är så mycket smak igen också. Ja, men vad skönt. Fy fan, vad trevligt. Vi börjar med pastan. Och viktigaste med pasta, det är ju... Det ska ju smaka Medelhavet när det gäller salt, det kan jag ju säga. Så det är sjukt viktigt. Kör väl lite. Den här ser ut att vara varm också, det är perfekt. Nu gäller det att köra på en liten timer där. Jag brukar köra den på 10 om det ska vara 12. Var det 11? 11, då kör jag på 9,5. Då ska vi ta med dem där och de här. Kör lite god olivolja. Viktigt att den ska vara extra virgin. Och kastar ju lite av den färska chilin också så vi får lite. Ska vi gå in med lite tomater. Det är det viktigaste vi har. Ska man ligga gotta till sig. Jag är ju vitlökstorsk deluxe. Det får inte vara för varmt heller i pannan när man börjar köra på det här. Det här är thailändsk chili som min far har tagit med sig hem. Den här är svinstark. Så jag tänker att vi tar bara lite. Italiensk mat kan man aldrig få för mycket olja. Det börjar lukta gott här också. Det här är perfekt. Det här vet ju alla. Det kända pastavattnet. Stärkelser. Det är det man vill åt. Så, nu ska det få gotta till sig på lågvärme. Autentisk kör man pecorino. Min egna kör man burrata. Nej, vi kör pecorino. Då börjar vi sleva över så får den gå färdigt här i. Nu ska det bara mosas runt där. Få luft. Nu ska jag smaka av här och se om det här om det är bjudbart. Ja, det är perfekt. Lätta smaker. Hettan kommer. Det är bra. Tänk att vi platear. Det är ungefär det jag är sämst på, men vi kör. Pecorino, sjukt viktigt. Otroligt gott. Hoppas han inte är laktosintolerant. Det är viktigt att ha en ölöppnare vid bubbelpoolen. Då har jag inte hunnit fixa en till ute i köket än. Tada! En italiensk ljuslager till en italiensk rätt. Och en liten skummis. Äh, det är så fint. Det är så fint. Det här är mina hemtrakter. Ja. Det är italienskt. Det är det jag brinner för. Det är det du brinner för. Och det är en sjukt simpel rätt. Det är få ingredienser. Men smakerna bör sitta på sin plats. En ljus öl. Italienskt såklart. Ja. Alltså det är för ögat skull så är det här otroligt vackert. Och det, jag har ju känt dofterna härifrån. Ja, men det är ju starka dofter. Ja, det är otroligt starka dofter. Och det är nog en bit här vi snackar. Ja. Så det är, ja. Just du håller i en pasta arrabbiata håller i. Det är tomat, det är persilja, det är vitlök, det är chili och en pecorinoost på toppen. Så mycket olivolja, det är sjukt viktigt. Enkla liksom, ingredienser, väldigt lätta smaker, men det kommer med en liten hetta efter. Det här var inte helt fel, hörru. Vad skönt, vad härligt. Det här var inte helt fel. Wow. Det är liksom en väldigt enkel... Där kom hettan. Där kom hettan. Ja, en lagom hetta. Ja, den kryper på. Den är i bakgrunden och bara visar sig lite att jag är här. Exakt. Inget mer än så. Mm. Jag brukar köra den där med en burrata istället för pecorino. Okay. Men det är inte alla som gillar burratan. Den brukar vara den är så jäkla krämig och den dödar lite av smakerna. Ja, jag fattar. Jag har man gjort den lite för stark, då är det svinbra att ha en burrata. Ja. Det kan jag tänka mig. Men det blir lite gräddigare liksom. Ja, men precis. Jag gillar ju burrata som fan. Det är riktigt trevligt. Nej, då skulle jag ha kört den. Nej, men det här är inte fel heller. Fan! Och till ölen då? Hur blir det här? Hettan, ljuslager. Mm. Den borde sitta fint. Mm. Ja, men nu är vi någonstans i Italien. Det är vi ju. Absolut. Sitter på kusten i Sicilien. En liten fråga bara. Yes. Är den här pastan helt klar? Den är al dente. Den ska vara lite hård. Den ska vara hård. Ja, jag tänkte på det. Jag bara... Antingen så ska den vara så här, eller så saknas det 30 sekunder, en minut liksom. Nej, men okay, den ska vara. Det är också otroligt viktigt. Åk till Italien, käka en pasta och känn på ja. Där är de ännu hårdare. Det blir liksom, det är nästan överdrivet. Jag käkar ju bara så här mjuk pasta som bara... Snabbmakaroner. Som jag inte ens tugga på. Nej, det kan man ju tycka om. Jag gillar inte det där. Nej, men du, det här gjorde du väldigt bra. Det ska jag verkligen säga. Av det jag har hört och sett lite så känns det väldigt liksom... Du är säker där i köket.
Ja, men det är du. Och det känner man av här. Ja, men vad skönt. Lätta smaker, men det är kul. Det är roligt. Mm. När man har lite tid över så är det alltid kul att laga mat. Liksom. Bra. Kvinnan min kan ju inte laga mat, så då får man ju passa på att stå där. Då får du stå där. Exakt. Ja, det är inget fel med det. Absolut inte. Nej. Men jag känner mig ändå, jag är relativt nöjd. Det jag hade kunnat göra bättre var köttet. Gasolgrill och jag är inte vänner, så är det. Sen dog gasolen mitt i, det vart struligt. Så köttet hade kunnat gjort, jag hade haft det lite mer rare. Och sen skulle jag gått på burrata till pastan. Jag kör det jag gillar. Och gillar man inte det så är det ju tråkigt. Överlag så är jag sjukt nöjd. Välkommen. Tjena, här är han. Du, som ett tack för besöket, tack för maten, så jag har lite gåvor här. Ja, men vad härligt, vad är det för spännande? Ja, men jag tänker att vi unboxar här. Så jag börjar med allt är från köttfabriken. Så stort tack till köttfabriken än en gång som är med och sponsrar här. Vi har en Holy Fuck-sås. Åh fan! Och jag vet inte vad det är för någonting, men den skriker ju hetta, om du frågar mig. Ja, det låter starkt. Så den ska du laga någon maträtt med, tycker jag. Absolut. Till det har vi också två kryddor. Som jag inte har testat. Zombie bacon och så har vi en hotilicious rub. Häftigt. Häftigt. Och jag frågade om saltet där innan. Ja. Råkar vara så att jag också har en sån med mig. Så det är bra. Det är vilken väldigt bra. Grej. Något riktigt trevligt här. Och jag har haft frysklampor och grejer här, så du kan vara lugn. Så. Vi har en wagyu-bit. Åh jäklar. En ribeye A5 från Japan. Se på fan. Så den där... Den får lyxa till och med. Den här rackan. Och vad behöver man till den här? Man behöver en väldigt schysst japansk kniv. Men dra mig baklänges. Ja, från Satake. Och om det där inte skulle vara nog så har du ett presentkort på köttfabriken på 500 kronor. Amen. Så du kan beställa lite vad du vill därifrån. Eller åka dit till butiken. Ja, alltså jag jobbar ju... Köttet kommer ju därifrån som du åt idag. Ja, du vet, jag tyckte det såg ut som det. Jag ville säga någonting, men jag var inte helt undra. Ja. Nej, jag jobbar ju bara 3 minuter därifrån typ. Perfekt ju. Så det är bara, man kan bara svänga fin förbi och plocka med sig grejer hem. Gå in med kuvertet. Ja, men verkligen. Och vifta. Men fan vad kul, fan vad schysst. Den här är ju spännande. Jag vill öppna upp den. För jag vill fan göra det. För jag vet faktiskt inte hur den här ser ut. Fan vad duktig du. Alltså det är riktigt bra. Ja men vad kul att höra. Och det är... Nej, det var jäkligt gott, jag måste säga det. Och det har varit så svårt att avse inte, för alla har varit bra. Ja. Alltså, det finns några som sticker ut, absolut. Och du är ju verkligen en av dem. Ja, och vad kul. Jag brukar ju utse en vinnare och det är så jävla svårt, för det känns liksom... Alla gör ju en egen rätt. Oh, vad har vi där då? Den var ingen dålig rackare. Jäklar, det är den där! Den här var inte dålig, eller? Den där är fin. Oh, ja men den där. Nu den där snackar vi. Nu snackar vi. Wow, wow, wow. Det är inte Italien, det är Japan, men... Det är... Jävla vad coolt. Ja, men vilken det är jävla kniv, är det? Så här, alla gör olika rätter. Och alla är väldigt bra. Det är lättare, typ som jag körde min hamburgerserie, att rata hur bra en hamburgare är. För det är samma rätt. Men nu är alla olika rätter och det är så här, ja men vilken rätt är godast? Mm. Alla har gjort helt olika grejer. Och vad kul! Ja, och alla är så jävla bra. Och då ska man ut sen vinna. Jag tycker det är sjukt svårt. Och det känns liksom nästan taskigt. Som att... Ja, men du är bäst, men alla andra var inte dåliga. Alltså, alla andra var dåliga. Det är inte så det är. Nej, det blir ju svårt. Det blir jättesvårt. Så jag vet faktiskt inte hur jag ska lägga upp det här. Nej. Jag får klura och bara återkomma helt enkelt. Ja. Men jag vill säga absolut att du är jäkligt duktig och jävligt bra. Vad kul att höra. Otroligt gott. Har du fått någon pasta? Du är den första som bjuder på det, tror jag, under den här serien till och med. Okej. Okay. Så det var väldigt spännande också. Och det är många som säger att de gillar pasta och är bra på pasta, men ingen har bjudit på det. Jag gillar det också, verkligen. Så jag hoppas fler folk kommer göra det. Ja, men det är ju kul. Det är svårt på en grill, men... Ja, absolut. Det är gasol. Ja, det är gasol. Nej, men jag menar, pasta går ju också att experimentera hur mycket som helst. Det finns hur många pastarätt som helst. Så jag menar, det här är inte den enda. Stort tack för att vi kom hit. Ja, men tack själv och tack för de här. Det här var ju helt underbart. Det är köttfabriken jag ska tacka dig. Så vi hörs. Det gör vi. Ja, gott folk. Du har varit hemma hos 4 olika deltagare. Jag måste bara säga det. Alla har varit så jäkla duktiga. Det har varit gott på alla ställen. Sen självklart, som jag sa det tidigare, hos Rickard precis, så är det ju vissa här i avsnittet som sticker ut ett extra. Jag vill ju säga att David, som har varit hemma hos först, otroligt trevligt med skaldjuren. Och Vincent, mästerkocken, helt otrolig. Rickard också, så jävla grym. Alla bjuder på olika grejer. Leo var hemma hos också. Fläsket där och ribsen och allt vad det var. Alltså det är olika grejer. Allt är gott. Jag är så jäkla nöjd. Det är väldigt svårt att välja en vinnare. Men jag kommer fram till en vinnare. Och jag tycker vi ska dra till honom nu och dela ut ett pris. Så häng med. Nu har vi kommit fram till vinnaren här. Vi är ute på Värmdö. Det kanske säger en hel del. Jag har lite vinnande priser med mig här. Vi är vid en hamn här. Och där någonstans
så tror jag faktiskt vi har han på ingång. Tja Sampe! Tjena, tjena! Det var nyligen vi sågs. Det var nyligen vi sågs. Är det en vinnare här kanske? Ja, förhoppningsvis alltså. Jag tyckte att det gick sjukt bra. Det är Vincent som är vinnaren. Alltså jag måste bara säga det. Folk har varit så jävla bra i avsnittet. Men det var lite bättre. Jag var ändå snäppet vassare. Det var ändå så. Jaha, okej. Okay. Ska vi hoppa på eller? Ja. Har du varit ute och stekt någonting idag då? Med båten? Ja. Nej, vad fan. Jag var ute igår på Sandhamn och sånt med mina kompisar. För ja. Att jag hade två som sov över. Så idag har jag bara chillat liksom. Idag har du bara chillat. Du har varit ute och stekt då? Jag har varit ute och stekt. Jag vet inte, jag känner mig helt friterad då. Men vad fan, gratulerar till vinsten. Tack man. Din jävla maskin alltså. Jag har lite prylar här. Vi fick lite grejer senast också. Ja. Men, lite uppgradering här då. Eller lite mer prylar. Ja. En ännu större kniv. Jag tycker vi öppnar här, för jag vet inte hur den här ser ut. Ja, sure. Det hade varit nice att se. Knivar är viktigt när det kommer till matlagning, eller hur? Ja, sen tror jag måste swisha eller någonting. Man får annars otur med knivar, det vet du. Vad sa du? Om du ger mig en kniv gratis, ja. Det är otur. Vem har sagt det? Alltså, det är alla som tittar där hemma kommer veta att det är så. Ja, det är så? Ja. Jaha, okej då. Får vi se, vad har vi då? Och det var två stycken. Ja, tre! Okej, okay, my bad. Jävla nice. Jävlar vad schyssta alltså. Den första var ju aggressiv. Ja, den var aggressiv. De här känns mer typ, alltså inte användbar, men du fattar vad jag menar. Ja, jag fattar. Liksom. Den här känns dock lite aggressiv. En lång rackare. Ja, en lång. Ja, en lång. Det är... Men det är kanske fisk och sånt liksom. Ja, det är en bra kniv. Det är det. Förra gången fick du Wagyu, nu får du två stycken rackare. Ja, jäklar. De där ska schyssta ut. Japp, de är schyssta. Det är Ribeye A5 från Japan. Och sist men inte minst, det är ju typ samma grejer, men det är bara lite bättre. Så det är presentkort på 1 och 5. Åh, jävlar vad schysst. Hos köttfabriken. Åh, så nu jävlar. Plus 500 innan, så det är... 2000 nu. Nu jäklar kan du... Den där gräsbetande kossar du pratade om, ja. Från Polen. Nu ja. Jäklar kan jag testa nu den. Nu jäklar kan du testa den. Vincent. Jävla kung, tack som fan för att vi kom till dig och käka och fan vad grym det. Fortsätt med matlagning. Ja, jag kanske hyr in dig någon gång. Och... Ja du, alltså min mobil kommer alltid vara öppen för det. Alltså. Fan vad king. Alla var sjukt duktiga, men Vincent var... Han var lite mer där på toppen. Så är det bra. Ja, men vi glassar vidare då. Ja, det gör vi. Ha det bra hörni. Ha det bra.